Come back, Jack! Come on, get it supporter nummer 144 som är Svein Ryen. Kom igen då, kvart! Spill igenom för att ni har kört. Det blir också. Det är så lätt. Vad är det? Vad är det? Vad är det? En kongspiller nummer 14. Mot skrädan. Dardana-chefen! Oh, Dardana-chefen!